Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro och Adolfssons kläder och skor. Rod, det är full fart här i Bern Arena. Hur har din sommar varit? Jättekort, men ganska bra. Tid med familjen, med min fru och min son. Det är jättekul att bli hem hela tiden. Du har spelat mycket golf också, har jag sett. Hur är ditt golfspel just nu? Ganska bra. Vainis var en bra tränare för mig. Vi kör två gånger och jag spelar min bästa golf i min liv. Så han var bra för mig och det är kul sport. Tack. Jag kan gå och bli utsida och fräscha här. Idag gick vi ut med nyheten att du fortsätter som lagkapten i Örebro Hockey. Berätta om dina känslor kring det. Jag är jättestolt att tränare valde mig och jag är jättestolt att bli kapten. Den här gruppen, den här skiljer klubben och staden. Och jag ska försöka bli att bäst jag kan bli på och utanför isen. Vi har varit igång i några dagar nu på is. Hur har det känts för egen del? Ganska dålig. Jag har inte blivit på is hela sommaren, men vi har många is och många tid kvar. Så det känns bättre och bättre varje dag. Det är mest important. Truppen är satt. Vad har du för förväntningar på årets lagbygge? Men det är kul att se nu alla grabbar på isen samma tiden. Vi kör på gruppen förra veckan. Och känns som vi har en hard jobbare grupp som är ett ganska svårt att spela med i träning, vara bra i matchen, den de ska spela jättebra i matchen och svårt att spela mot oss. Imorgon har det blivit dags för ispremiär i Bern Arena med publik på plats. Hur ska det bli att träffa supportrarna igen? Nej, det är alltid cool. Jag känner som vi har bästa supportrarna i ligan och varje match vi har fullsatt arena. Det är jättekul att spela här och träffa dem imorgon. Tusen tack, Rod. Tack så mycket.